tisdag är här igen med mig Kindra. Och med mig Rebecka. Och med mig Maja. Hoppas att ni har haft en jättefin och mysig jul. Hej, men om 4 dagar är det nyårsafton. Har ni några nyårslöften? Jo, jag ska satsa på skolan och få lite tidigare att sova och få lite bättre betyg. Jag har inte riktigt några nyårslöften. Jag vet inte kanske heller. Kanske jag bara ska försöka äta lite mindre godis. Har ni varit snälla under julen? Jo. Jo, jag ska också säga det. Jo, jag har också varit helt snäll. Alla har säkert förhoppningsvis varit snälla under julen, så därför är det okej att lite busas under jullovet. Vi ska nu visa ett bustrick åt er som är lite fräckt men jätteroligt. Det du behöver är en kokisflaska, en sax, en mentostablett och nålatråd. Det var man börjar med att man tar den här mentospastillen och trär nålen på tråden. Och så ska man försöka sticka in den här nålen hit i mentospastillen. Och i början kan det vara lite svårt, så man får trycka ganska hårt. Och akta att du inte sticker det. Exakt. Mm. Och så när man trycker så går den igenom. Och så drar du den hit i tråden. Och så ska man bara dra bort den här nålen. Och då kommer det att se ut så här. Så här. Till näst ska du ta kokisflaskan och öppna korken. Sen ska du sätta den här mentospastillen här på korken. Att de här båda snörena hänger på de här sidorna. Och kom ihåg att hålla de här snörena medan du skruvar fast korken. Ja, jag kan hjälpa dig. Och sen efter det här så tar man saxen och klipper de här snörena. Och meningen då att det här inte ska synas. Så man får klippa helt här. Och nu alltså när du kommer öppna den här kokisflaskan kommer mentostabletten att falla hit i kokkålen. Och så förmodligen kommer det ske en explosion. Japp. Vill ni testa då? Jo. Jo. Jag vill inte öppna den. Ni får öppna någon annan. Okej. Okay. Åh, oh, det ska bli spännande. Åh, det var inte helt en explosion. Jag skulle inte kalla det för en explosion. Men ja, det för, någon som inte, för någon som inte förväntar sig det där så är det ju en liksom överraskning. Jag trodde det skulle vara strikt. Ja, jag trodde det också. Högt och sådär. Men jag rekommenderar absolut att testa det här för det är ju jätteroligt. Mm. Hej, vill du ha Coca-Cola och sen det där, den där. Ja. Och så, för att särskilt när man håller i den, man brukar ju öppna den så att man håller i den. Och sen kommer det på händerna och bara Nästa vecka har Hypotissa jullovspaus. Men vi är tillbaka igen den 10:e. Och då ska vi bygga världens största hajbo. Lycka till med buset och gott nytt år! Hejdå!